Hej och varmt välkommen till Hudik People. Vad roligt att du hittar hit. Vi befinner oss nu i Norge, men inte länge till, för det är allt för kallt och regnigt för oss här, även om vi just nu har regnfritt. Vi gör en liten snabblov över Trondheim, men sen drar vi vidare till Sverige och värmen igen. Så häng med! Ja, här har vi då Norges allra kändaste bro. Ja, i alla fall Trondheims. Bron länkar samman Trondheims centrum med Backlandet. Den korsar Nidelven och bjuder på en fin utsikt över staden. Trondheims gamla bybro är en av stadens symboler och har länkat samman staden med flodens östra stränder sedan 1681. Dagens bro byggdes på 1800-talet och är en pittoresk plats för den som vill njuta av en utmärkt utsikt över det färgglada huset vid vattnet med Trondheimsfloden i bakgrunden. En liten park med gräsytor leder fram till den gamla brokonstruktionen. Bron används regelbundet som väg, men tung trafik får inte åka över den. En gångbana i trä gör det enkelt för fotgängare att använda bron. Den påminner faktiskt om våra gamla sjöbodar i Hudiksvall, så för oss känns det som att vara hemma faktiskt. Tror det eller ej, men man samlar faktiskt på sig en massa skräp och onödiga saker även i en husbil. Så vi tänkte faktiskt passa på att kasta lite skräp, för det är gångavstånd till återvinningscentralen här i Trondheim från bron. Ja, här ligger alltså återvinningscentralen, centralt mitt i torget i Trondheim. Perfekt, alla människor har tillgång att komma hit och lämna sitt skräp. Ja, när jag vinner den miljarden på Eurojackpot och tänkte köpa den här bussen och göra om den till husbil, så det blir det liksom att man bor i radhus då. Men hallå där, skulle inte du bara köpa en SD-kortsläsare? Jag har gjort det. Vad var det andra du har i handen då? Bonus. Man fick högtalare på köpet. På cykeln på köpet? Det här var en liten läskig väg, därför det ser ut som att det är världens nedförsbacke och det känns så när man tittar på vattnet. Men det är uppförsbacke, man fick trycka på gasen och växla ner. Så, men det är ju sådana ställen ibland man kommer till och känns helt fel. Ja, man blir lite knäpp i huvudet. Ja, när vi åkte där i Norge efter de där vackra vägarna så såg vi det här betongstället och måste naturligtvis stanna och kika vad det var för något. Och det visade sig vara en otroligt vacker utsiktsplats över berg som fick en att häpna och nästan dra efter andan. Det var en magnifik vy som visades upp framför oss med de otroliga bergen, och naturligtvis måste vi ju stanna till och ta lite foton. Och det blev några, kan jag säga. Vi prövade lite olika inställningar på kameran och lite HDR-bilder och så. Jag hoppas att ni gillar dem och kanske hittar er egen favorit av de vackra bergen som visar upp sig för oss. When you are
älghorn på sidan, om inte vi ser på filmen. Ja, vi klarar oss nog. Fortsätt till 48 kilometer. Can't you see I got the flow? Colors up and we're ready to go. Me and my boys are gonna party tonight. Drink and drive, there is no red light. I'm the king of everything. I can do the bop, rockabilly or swing. Ja, idag fyller jag år. Jag har fått ett bilbatteri av Anneli. Grattis! Bodelsbatteri. Stort. Så jag har fått en stor chokladkaka. Jag har fått Tintin-gubbar. Så jag har fått en liten Bluetooth-högtalare. Så vi har det bra här i Norge. Trysil är vi nu. Ja, i Trysil. Nu ska vi åka över till svenska sidan. För då kommer vi fira både i Sverige och i Norge. Howdy people! Välkommen på countryfestival med Hudik People i Transtrand. Hotellet vid fjället. Skål! Skål! Och när vi kom hit då så skulle vi checka in. Då var det ingen folk här. Men det var några som höll på i en liten bil. Eller en buss. Så vi frågade vad reception var. Här sa de och skrattade. I bilen då skrattade de. För då var de på väg till countryfestival. Bara 5 mil härifrån. Och det visste vi inte om. Annars hade vi åkt hit också. Så jag frågade, kan vi följa med? Jag skrattade bara. Så vi fick väl inte följa med. Ja, hon var på väg framåt. Vi pratade hon och så när jag frågade om vi kunde följa med på countryfestivalen. Så hon och vände och fortsatte packa i bilen. 300 kronor natten. Och det finns latrintömning och sopsortering. Duschar och toaletter som sagt. Och i Norge. El var det också. 550 i Trondheim eller vad var det vi betalade där? Ja, 550. 550 billigast, ja, då var det en ställplats. Det var inte ens toalett och dusch. Nej, precis, fanns inte toa och ingen dusch. Så det var verkligen. Och så 300 i Sverige liksom på camping med hotell. Vi kan ta in på hotell om vi vill också. Ja, jag tror det är ganska stängt. Nu ser inte ni framför bilen men en fin utsikt ja, var det också. Var det. Klarälven ligger precis nedanför. Ja. Inte så långt ifrån där de startade Vasaloppet. Nej, precis. Bortanför här. Ja. Mm. Så är lite roligt. Springa Vasan. Mm. Så jag springa kan man väl göra. Det var det med skidor, var dåligt före då. Ja. Svårvalla. Gräsvalla. Det blåste på kraftigt. Mm. Men då tänkte jag så här, vi tar en dusch. Fräscha till oss lite. Country. Ja, designar oss lite. Och sen kör vi själv här på eget campingen. countryfestival. Det är alldeles sol och kvist. Ja. Vi kan dunka på här med musik. Studsa mot berget. Ja. Jag tror alla folk är på countryfestivalen. För det är alldeles tomt här på campingen fast det är massor av vagnar här. Ja. Men jag höjer lite grann, ja. Gör det. Vi dunkar på här med bra musik hela kvällen. Suverän bandspelare. Eller Bluetooth-högtalare. Jag fick den när jag fyllde år. Så det var jävligt bra. Tack. Nej, ja, vi har varit i Norge. Kom över Sälen idag. Hamna här. Vi skulle egentligen åka Norge ända ner mot västkusten och åka över till Sverige där. Men alltså Norge. Det var kallt, blåsigt, regnigt och dyrt. Du jinxar vädret. Ja, vi brukar alltid ha kanonväder när vi åker. Ja, skryt med. Ja, vi har så jag bra skryter väder. jämt om att vi har fint väder på semestern. Men nu har jag jinxat bort det så vi fick ett dåligt då. Men så får vi över till Sverige. Titta! Strålande sol. Varmt. Ja, det blåser ju men det är fortfarande det är varma jättevarmt. vindar. Ja, det är så varmt. Pläktigt skönt. Så det var lyckat när vi kom till Sverige. Nu förstår jag varför norrmännen åker till Sverige för de vill ha värmen. De sa det, de älskar klimatet i Sverige. Och det förstår jag nu för det var kallt i Norge. Ja. Fint är det ju. Men Ja, alltså, fint, absolut. Förra gången vi var i Norge då åkte vi efter jättefina vägar och ställen. Så nu vart man lite bortskämd för det var inte alls lika fint nu. Vi kom aldrig ner dit för att det var så styggt väder. Ja, det är fint i Norge ändå men man blir less på det upp och ner. Och en sak som stör mig i Norge.
Det är så dyra böter om man kör för fort och jag har ju lite svårt att hålla hastigheten för jag har ingen farthållare på bilen. Det måste jag skaffa. Alltså det var 70-80 och så får jag fråga Anneli, är det 70 här eller 80 60. här? Ja, det är 60 säger hon. Jaha, 60. Ja, nu kör du för fort. Vadå? Ja, nu är det 50. Ja, 50, 60, 70, 80 och 50. Och så motorvägarna är typ 80. Det är bedrövligt. Alltså där vi har 110-vägar i Sverige, där ska man ligga krypköra 80. Det är dubbelfil och raksträcka 10 mil och det är 80 kilometer i Det är timmen. ju fot. Alltså jag tycker det är otroligt. Vilket konstigt land när det gäller trafiken där och sådär. Men det är väl därför vägarna är så fina. De blir inte sönderkörd för de får inte köra så fort för de måste vara rädda om asfalten. Man kan väl hoppas att de inte har så mycket trafikolyckor heller. Jag tror att de har fler trafikolyckor än i Sverige. Ja, för att det är oftast norrmän som kör. I Norge. Ja. Ja, vi borde vara bättre än dem på att köra bil. Hybris. Vi är ändå Sverige betrodda att bäst. köra 130 på vissa ställen. Det är de inte i Norge. Norge är fint och bra Ja, land. där är men, absolut. Jag trivs där. ja. Men som sagt, vädret var inte med oss. Vi Men, kände vi har semester. Jag vill ha ut annat utav semestern och Men jag känner ändå för liksom naturen att så här, fleecetröja på mig. Norge var bättre när det var svenskt tyckte jag. För naturen var ju lika fin och allting och så här. Men då fick man ju köra fortare. Men på den tiden hade man inte bilar, älskling, när Norge var svenskt. Nej, Nej. det var länge sedan då. Jättelänge sedan. Men jag tycker det var ganska nyligen de blev självständig. Nej, Det är ju någon gång på... för det är 100 år sedan. Ja, men det är nyligen om man Då tänker var på... det skjuten med den där knappen. Ja, men det var ju långt efter istiden i alla fall. Ja, Ja, det är ju ganska men nyligt då. du, Ja, men istiden, den är ju kvar i Norge, det kände vi. ja, den här veckan i Ja, alla det var fall. kallt. Så är det. Ja, Och nu ska vi väl tuffa neråt i Sverige. Vi kör väl Dalsland, Värmland, Sa jag förresten. Dalarna först och främst. Så vecka 28 ska vi vara på västkusten och träffa Annika och Anders. så har vi förresten att det är ganska knökfullt här på campingen, men det är inte en människa här så alla är nog på countryfestivalen som vi missar. Jag hade verkligen velat åka dit. Jag var inte för att jag har någonting anknytning till country eller någonting, men det är ju bra musik. Som går med cowboyhatt hela dagarna. Ja. Nej, men det är roligt att västerntemat, det är poppis, det är trendigt, det är bra musik. Jag hoppas så- att det håller i sig, jag gillar det. Ja, så hörde man på radion. Då har de börjat med countryfestivalstema i Järvsö också. Det är ju typ hemma där vi bor. Den här helgen tror jag det var. Ja, den här helgen. Och så var det hon, den där Maja skulle uppträda som var med på Så mycket bättre. Jag såg inte vilka det var. Och eller hon hörde och så inte. var det massa olika grupper. Och det hade jag verkligen velat gått på också. Men det är ju så med sommaren. Allting händer ju samtidigt. För alla vill ju passa på att ha sin grej på sommaren. Och det är en begränsad tid. Så det är mycket överallt på kort tid. Ja. Men den är här det. countryfestivalen som vi är på nu. Du, det är den bästa av det är alla. den bästa. Skål på det, Det här älskling. kommer gå till världshistorien. Du också. Tack. Nu ska vi stå och skrika över till andra sidan Klarälven här. Sen. Ja. Och höra om de är med. Ja, och så när vi har köpt den här Bluetooth-spelaren nu då, så när husvärdsfolket här, hotellägarna kommer hem, då kommer de få se en efterfest som heter duga. För det här är bra mycket bättre ljud än vad man kan få till på en liten countryfestival. Om de kommer hem, de kanske sover där. Ja, då får de skylla sig själva. Då får de skylla sig själva. Nej, vi kör. Men jag tror att de gillar nog countryfestival, för han bröt lite på amerikanska. Ja, Så han är nog från over there. over there, ja. Det är så här, Anders har noll koll. Det här är ju en vintercamping egentligen. Här ligger ju folk som åker slalom. Det är därför husvagnarna står här. Han skrattar ju när jag frågar om det fanns plats. Ja, vi har någon plats kvar kanske. Ja, Nej, kanske. vi har ganska många så. Ja. Så vi fick välja var vi ville stå. Så. Höj volymen. In this sweet world, I'll be your man in pixie dream girl. Ja, det här livet det. Ja, vi var i Norge. Trysil, sista anhalten. Sen åkte vi över Sälen. Ja, Vi ska livet är en steka fest. riktigt
fina angusburgare sen. Det var det enda som var billigt i Norge. Allt var dyrt i Norge. Mat och allting. Mat, kläder. Kläder var billigt förut när vi var i Norge, men nu var det dyrt det också. Men så var vi på en affär. Och så var det i charkdisken. Då hade de hemlagade hamburgare, angusburgare med peppar runt hela kanten. Och jag älskar peppar. Ja, 150 grammare, stora, feta, fina. 34 kronor styck. Ja, vi stod till och köpte 4 stycken på en gång. Alltså det var billigt i Norge. Men då var både hon och han som jobbar i charken var svenskar, så de kanske satte svenska priser. De. Ja, eller så hade de haft burgerfredag och hade kvar. Så. Ja, för igår var det burgerfredag. Då stannade vi på macken. Då var det rea där på macken. Alltid på fredagar så hade de burgerfredag. Så var det billiga burgare. Så vi åt burgare igår då. Det passar ju bra nu när vi har en country-tema. Ja. Hamburgare kan man alltid äta. Ja. Flera dagar i veckan. Ja. Det är gott. Innehåller allt. Grönsaker och kött. Det är därför han är rund, för det är hela kostcirkeln. Det är det. Ja, det var jättebilligt. Ja. Det var enda som var billigt i Norge. Ja, vi gjorde ju ett besök på Vinmonopolet. Nej men alltså snälla. Ja. Alltså nästan dubbla priser mot vad i Sverige på Vinmetropolen. Så vi dricker svensk öl från Norrland, hemifrån. Ja, det var ruskigt dyrt. Jag förstår inte. Kom in 2 killar och den ena hugger tag i 2 flaskor Absolut vodka. Hon kostar 500 kronor styck. Ja. Så 1000 spänn. Ja, helt otroligt. Vilka priser. Ja. Förstår ju det här i Strömstad, som är nära gränsen. Där Ja, jag norrmännen förstår åker att och handlar. norrmännen åker över till Sverige och handlar. Ja, Jag har aldrig förstår. sett något dylikt. De som bor vid gränsen i Norge måste ju vara jävligt lyckliga som Ja. kan åka till Sverige och handla billigt. Absolut. Ja, det var jättedyrt i Norge i alla fall. Ja. Men svenska kronan var ju stark, för en norsk krona kostar bara 0,95 tror jag. 94. Ja, 94 öre. Ja. För den här bluetoothen då, den gick på 4 000, nu köpte vi mer grejer, men när jag betalade med Klarna-kortet då, sluträkningen var på 3 900, det var ju mindre än vad bandspelare kostade, och då köpte jag en SD-kortsläsare också då. För den hade vi glömt hemma. Så, nej. På Power såklart, jag älskar Power, gamla Media Market. Jag tror jag är den enda som älskar dem. Det fanns Eleganten bredvid och så här, men jag sa nej, Power ska det vara. Det ska vara lite power i grejerna. Ja, jag får ångest när jag går in där. Ja, men ja, Det är så mycket grejer. ja, det är så många, alltså det är många som inte gillar Power. Är det tyskt eller? Ja, Media Market var ju det i alla fall. Jag vet inte om Power är det. Ja, det borde ju vara tyskt det också, Media Market, för det borde vara samma ägare. Så det är kanske tysken i med det där. Ja, Anneli brukar säga det när hon inte tycker om någonting som jag tycker om. Det är tysken i det, säger hon. Ja. Nej, men det är så mycket grejer överallt och du bara stövlar på. Jag hinner inte med, jag får ångest. Ja, Men, så är det. Man tycker olika. ja, det är tur det. Det är tur det. Vad skulle du annars tjafsa om? Ja, precis. Tänk om man höll med om allting. Vad tråkigt det skulle vara. Ja. Ja. Yes. Men gud, fläktigt skönt. Ja. Lufttorkat hår. Det behöver inte Ja. föna idag. Nej, nu tror jag vi får stänga av videon, för nu måste jag ta med tröjan. Och det vill vi inte se. Nej, det vill ni inte se. Nej. Jag ser ut som en Belgian Blue. Jag ska träna till hösten. Belgian Blue som anorexia. Då blir det ungefär lagom. Vi ska träna till hösten. Träna på vad då? Jag kan ju allt redan. Nej, vi ska träna på att lyfta de där vikterna. Är det så viktigt Det är då? så jätteviktigt. Men jag har ju 2 batterier. Jag bytte ju bodelsbatteri. Jag fick ett nytt bodelsbatteri som jag sa. Och då var det ju 2 små över. Ja, ta dem då. Och de är det handtag på. Så de tänkte jag faktiskt använda som vikter nu. Att Som det, kettlebells. ja, faktiskt. Ja. Jag tror att det funkar riktigt bra. Ja, det tror jag. Absolut. De väger nästan 10 kilo styck. 8 kilo. Ja, men också, det svingar vi runt på ett sånt. Ja, det kanske inte såg ut som de vägde så mycket när jag höll på med dem. Men känn på dem ska du få känna. Imorgon blir det träningspass. Svinga Alltså, batteri. Det är det nya. men man skulle ha haft fulladdare. För liksom, när jag använder de här som kettlebell, då tar jag kraften från batterierna. Liksom, det överförs till mig så jag får power. Jaha. Och Det så- Och sen när de går jättelätt, och bara, ja men nu är batterierna tom, säger jag.
får man ladda på dem lite. Ja, fan, jag har gått ner i vikt. Klockan är alldeles sladdrig. Kolla, hänger som en jävla... Du säger att du inte får någon mat. Den här satt ju tajt förut. Ja, men det är ju det som är fördelen när man är i Norge. Man har inte råd att äta. Då går man ner i vikt. Ja. Ja. Men ska vi åka till Norge något mer, då ska vi åka Atlantvägen också. Men nu var det naturligtvis mulet, nästan dimma, regn och så här. Ja, så Då var det ingen idé då att skulle det bli 40 mil extra, 20 mil dit och 20 mil tillbaka. Så jag kände det var inte värt det. Så det är väl bättre att åka någon gång senare. Och så skulle jag faktiskt vilja åka över till den här ön igen där de hade lunnefåglarna. Vad heter det? Runde. Där var faktiskt också häftiga broar. Då hade vi ingen YouTube-kanal och vi fotade inte så mycket. Men där var också vägen så här, det liksom försvann ner i havet, såg det ut som. Riktigt fint. Jag tyckte nästan det var finare än Atlantvägen. Ja, jag vet inte, jag har ju aldrig åkt Atlantvägen. Nej, men jag tittar på- Ute i Runde var det också häftiga broar. Ja, för jag kollade ju på bilder på Atlantvägen. Jag var inte så imponerad faktiskt. Går upp i himlen och sen man ser inte vart man tar vägen och så bara går det ner. Ja. Så. Men så var det lite, vi var ju på något annat ställe när vi var på Lofoten också, när det var en massa broar över. Så där. Det var också så här, man också åkte, vart tar man vägen nu Ja, då? precis. Så det Man är väl ser li- inte vad vägen tar vägen. Och lunnefåglar är ju aldrig fel. De är så gulliga. De är så små papegojor. Ja, som små papegojor. Ja, jag skulle kunna ta en lunnefågel. Så var och de ta så med mig hem. personliga. De kom ju fram och ställde sig. De var som små fotomodeller. Ja, verkligen. Ja. Ja, knubbiga. Ja, Ja, de är de var jättegulliga. Ja. Och få åka dit någon gång. Ja, det var faktiskt en häftig upplevelse. För det var ju havsörnar där också och cirkulerade ju Sulor ovanför. var det också. Sulor, ja. Så de där fåren som gick efter Ja. kanterna. Ja, det var... Ja, det var ett häftigt ställe. Jag åkte över, heter det Idrefjällen i Norge? Nej. Nej, Dovre. Vi åkte över Dovrefjällen också. Då trodde vi skulle se myskoxe, men det gjorde vi inte. Nej. Tyvärr, inte denna gång, men kanske nästa gång. Det kanske kommer på någon film framöver. En liten orreunge och 2 älgar såg vi. Alltså det kom en norrunge precis på vägen och så tänkte jag, alltså vad ska jag köra? Så jag körde mitt på han för att han skulle klara sig från däcken. Mitt över den. Ja, jag körde mitt så han hade däcken på, för annars visste jag inte vilket däck jag skulle välja. Det är så smala vägar i Norge. Så, och jag bromsade naturligtvis också samtidigt. Så såg jag i backspegeln hur han kom gående och så hällde upp vingen och tackade liksom. Alltså. Ja. Nej, det var inte bryten, han hejade. Nej, jag körde inte på honom. Nej. Och sen efter det då började vi få upp farten igen. Ja, då stod det en älg efter vägen, men kalv. Men ja, vi hann ju knappt fota, det syntes ingenting. Vi ska se om det... Bromsar och backar så då hör de ju och då Ja. sticker de. Ja, vi backar ju så här, det är ända tills man vevar ner rutan, då stack han ju. Men sen efter det då kom vi till den här silverälgen som ni ska få se här. Som vi knäppte kort på. Alltså den Ja, har jag sett vilken på Facebook. Jag trodde det var AI gjort, ja, men alltså den fanns på riktigt. Vilken jäkla älg, alltså silverälgen här. Ja, ni ser ju bilder för jag kommer lägga in här. Men då kom jag på världens idé. Alltså varför ska Norge alltid vara värst nu för tiden? Då tycker jag att vi i Lappland ska göra en guldren som är ännu större. Det ska vi ha Det ska vi ha. när ekonomin blir bättre. Mm. Och så Norrlands guld. Ja. Så är det Smälta när ner jag- sådana burkar kanske. Efter oss. Nej, Ja, så mycket blir det inte. Det räcker till en klöv. ja precis. Ja, vill ni veta något mer? Fråga i kommentarsfältet så kommer vi svara naturligtvis. Ja. Nej, vad säger du? Blir det någon burgare eller? Ja, vi ska grilla och börja det. Steka. Man grillar inte. Ja. Man får inte grilla burgare Nej, när man ska steka dem. de steker vi. Ja, Fastnar inte så mycket i grillen. har de sagt på tv. Ja, men det har de rätt i. Inte värt att skita ner grillen heller. Nej. Det blir så kladdigt med burgare. Ja. I alla fall när de är färska så där. Fastnar ganska lätt. Nej, men han Erik som är på TV4, kocken där. Jaha. Han med de svarta handskarna. Ja, han säger att man ska absolut inte grilla hamburgare, man ska steka dem. Det har han ju rätt i. För Alltså, det blir bara jag suger fett. varje gång när man grillar burgare. Det blir inte bra. Nej. Det blir bättre när man Man ska steker. steka. Mm. Och jag har faktiskt jobbat som kock på Stadshotellet. In your dreams. Ja,
94 var första stadsfesten i Hudik. Då började jag jobba som kock. Så jag har ju lagat väldigt mycket mat, men andra tror mig inte, för så fort jag lagar mat hemma då beställer jag pizza. Ja. På sin höjd koka tevatten. Jag gjorde en köttgryta en gång här för mig. Gröt är du jäkligt bra på. Ja, gröt. Det är min specialitet. Det brukar jag häva i allt möjligt skit, tänkte jag säga. lite för mycket nyttiga ibland. grejer. Man vill ju vara lite nyttig Ja, också. nyttiga. Men resten av det där kockeriet vet jag inte. Du har lovat med den där hemslagna bean, men Ja, men hur länge jag- har vi varit ihop då? 24 år? Jo, men plötsligt händer det. Det är som trist det här. Ja. Jo då, så att. Jo då, det blir nog en hemslagen BA till slut. Alltså när jag jobbade som kock, då tyckte de att jag gjorde det bästa bean i stan. Så jag fick alltid göra bearnaisesåsen på Statt då. Ja, och jag var glad och skrytig och så här. Men jag fattar ju nu. Alltså 10 år senare kom jag på. Det var ju fan barnpsykologi. De sa att det var bästa bean bara för att ingen annan orkar göra den. För det är ett jävla viftande. Man ska ju vispa för hand så här och så får han inte skära sig. Och liksom det var det jobbigaste att göra som kock. Så naturligtvis sa de andra kockarna, gör det där för du är så jätteduktig på det där. Så jag stod ju där och vevade. Ja, det är därför jag ser ut som Karl-Alfred. Ja. Ja. Men det är gott med hemslagen bea. Ja, jag vet inte. Jag har aldrig... jag har aldrig testat. Jag är för rädd. Ja. Det låter svårt. Det kanske inte är det. Jag vet inte. Men jag har Ja, aldrig... det är svårt. Alltså för de som inte kan. Men Jaha, jag är ja. lite naturbarn. Nej, jag har aldrig testat. Jag får väl göra det. Jag tror inte att det är nog inte så svårt. Men Det var så här att det var... låter svårt. Vi gick på någon jävla utbildning. Jag och en kille som heter Pekka Ersson. Och så han ville bli kock. Då tänkte jag, då ska jag också bli kock. Ja, och så skulle vi söka till vad heter det? Kocklinjen. Ja, men då frågade man, har du någon erfarenhet? Nej, det har jag väl inte. Jag har väl kokat te bara. Ja, men då tyckte de att man skulle praktisera som kock först i alla fall någonstans. Och då fick jag praktik på Stadshotell i Hudik då. Och då tyckte de att jag var så jäkla duktig på att laga mat. Så de sa bara, du behöver inte gå någon kockutbildning, vi anställer det. Ja, men alltså jag vill ju ändå ha utbildning så man får riktig kocklön. Du får samma betalt som alla andra kockar om du börjar nu, sa han. Så jag behövde aldrig gå någon Det var kockutbildning. också en sån där psykologi. De behövde en som stod och vevade bearnaisesås. Ja, han brukar skämta. Det stod väl i disken, men nej, det har jag faktiskt aldrig gjort. De hade stora diskmaskiner. De hade folk som diskade faktiskt. Och skala potatis behövde vi inte heller göra, för vi hade maskiner som skalade potatis. Så vi lagade faktiskt. Hon tror inte. Men det, som är, alltså, det roliga är att när jag började som kock, jag har aldrig ätit sås i hela mitt liv. Jag var ju smal förr innan jag började som kock. Och så skulle man göra första grönpepparsåsen. Jag bara, hur gör man det då? Här har du. Det som är bra om man jobbar som kock, det är faktiskt att det var stolen som knakade. Det var inte jag som släppte en fis. Det bästa med att vara kock, det är om man skulle... Nej, det var inte jag. Det bästa... det bästa med att vara kock, om man saltar för mycket eller någonting bara. Ja, men hemma då blir det så problem. Om det är alldeles för salt och förstört. Jobbar man i ett storkök. Häll i en lite grädde, vispa in det och så bara försvinner saltsmaken. Ett tips. Lägg i en rå potatis. Ja, alltså det finns ju massor knep. Det är lättare att fixa till det om det blir fel när det blir storkok. Nu glömde jag vad jag skulle säga. Ja, jag vet inte. Nej. Nej. Då när jag jobbade som kock då var ju Thomas Brolin jättekänd. Då hade han ju... Han är jättekänd fortfarande, Anders, men han var stor på Ja, han var den tiden. stor. Det var ju då han var så Populär. jättebra att Ja. spela i Italien, tror jag. Så kom han hem till Sverige och så hade han sina efterfester. Och så skulle jag gå hem vid 12 när de stängde. Nej, då skulle Brolin ha efterfest. Ja, typ klockan 4. Och då 4 på natten, då skulle de ha mat. Så då skulle jag börja laga mat. Jag hade diskat och gjort klart och skulle göra kväll. Nej, det var bara att börja om från början. Och så hade jag ju Linus som min älskade son. Han var ju en liten bebis han bara då när jag kom hem. Så vaknade han och så skulle man ta hand om honom. Jag var så trött och jag slutade faktiskt upp mig som kock, för det var jättejobbigt. Och så var det liksom när man fick OB-tillägg. Det var ju typ då 11 kronor i timmen. Jag hade jobbat på Hiab som gör
kranar innan. Då var det typ 49 kronor i timmen i OB-tillägg efter klockan 6. Och här var det OB-tillägg efter klockan 11, så de har inte bra betalt. Men det är ju för att det är ett nattjobb. Men det var ju mycket bättre betalt på HIA, men det var ju roligare jobb som kock faktiskt. Har du jagglat färdigt nu? Ja, nu har jag jagglat klart. Ja. Nej, men nu ska jag gå och göra lite burgare åt min älskling. För... Nej men du, jag fyller i år så kanske du kan göra dem. Det är nog bäst. Ja, Ja, skål på det. jag är på det. Ja, vi har varit på så fina ställen förut i Norge så jag varit inte så imponerad av den här Jag kom sträckan. aldrig dit någon gång, för på den sidan var det så... Jag känner, nej, det är sommar, jag vill ha sol. Ja, vi blev less på Lite. Norge tyvärr. Kunna sitta ute. Men så fort solen är framme nu, då blåser det ju så hemskt. Ja, man kan inte få allt. Ja, det blåser lite nu men det blåser varmt och skönt i alla fall. Ja, skönt att sitta ute. Hur fan är det möjligt? Hur kan den här blåsa i kull? Ja, ni ser själv hur mycket det blåste i kameran blåser i kull. Ja. Man kommer med lister på guldur som någon ska få, men mig kan de ej förmå att bidra och skriva på. Nej, jag går direkt till min vanliga leverantör och sen jag min lilla uppvaktning gör. Ja, då återstår väl bara att tacka för att ni tittar och att ni har tittat ända till slutet. Det betyder jättemycket, för det har ni gjort, annars skulle ni inte höra det här. Så jag hoppas att ni har tryckt på prenumerera, gilla, lämna gärna en kommentar och sådär. Och så syns vi snart igen. Puss och kram!